med den här lilla sessionen nu så vill vi visa på några initiativ som redan har tagits och är i full gång för att styra om mot en mer hållbar konsumtion. Och det kommer gå undan. Var och en av de här aktörerna har fått 2 minuter på sig att pitcha sitt arbete. De har en PowerPoint. Så att ni förstår, de kommer få lite signaler här också när de har 1 minut kvar. Så det kommer gå undan, men ni får helt enkelt hänga med. Ja, jag ska presentera allihopa till att börja med. Vi har Anna Rickert från Världsnaturfonden som kommer presentera Köttguiden. Johannes Kullberg från Paradiset om hållbart utbud i butik. Vi har Britta Florén från Rice om klimatmärkning på mat. Vi har Liselott Schäfer i Linder från KI. Jag glömde nämna KI förut när jag sa vilka som var här. Nu har jag gjort det, Liselott. Om klimatsmart näringsriktig skolmat. Sen har vi Tove Larsson från Stadsmissionen om Matcentralen. Vi har Liv Södahl från Naturskyddsföreningen om bra miljöval i butik. Vi har Jeanette Andersson från Nykvarns kommun och kollegan Camilla Röjehag som kommer berätta om de offentliga måltiderna i Nykvarns kommun. Och vi har Bo Stenberg från SLU som ska prata om klimat. Vi kör igång, eller hur? Är ni taggade? Anna står redo. Varsågoda! Hej, Anna Rickert, Världsnaturfonden. Och det var rätt så svårt för mig att välja ut vad jag skulle presentera här. För vi har ju olika saker som är inriktade mot konsumtion och konsumenter. The One Planet Plate, det är fiskguiden och vår kommande ego-guide som vi gärna har upp intresse för. Men nu handlar det om Köttguidens nylansering 2019. Och det här är alltså ett konsumentverktyg som är tänkt att användas av konsumenter, till exempel via en app. Också av restauranger, av handeln, av företag som produktutvecklar för att guida och vägleda kring mer hållbara val av kött, ägg, ost och vegetabiliska produkter som ersätter kött på tallriken. Så vi vill bredda diskussionen. Det handlar inte bara om köttet, vi måste ha en större blick. Vi har uppnått en stor synlighet för budskapet omkring mindre men bättre kött. Och i rapporten som Kajsa Resare berättade om så nämns Köttguiden flera gånger som ett verktyg för att hjälpa till med bättre konsumtion. Vi fokuserade också på ost den här gången vid lanseringen av Köttguiden. För vi tycker att osten har gått under radarn lite för länge. Vi behöver också titta på vad behöver vi diskutera och analysera när det gäller mer hållbara val av ost. Och allt fler använder Köttguiden i takt med att vi förbättrar den och att den utvecklas. Vi har också gått i dialog med branschen och har ett arbete där vi vill att den ska vara så tillämpbar och användbar som möjligt. Så ett tips och en lärdom är att det är viktigt att lyssna på branschen, att lära sig om vad det är som är viktiga områden där köttsektorn och äggen och osten och det kan förbättras. Och som jag sa innan, det är viktigt med en bredare palett, inte bara köttet. Och det är också bland annat därför som vi tittar nu på en vegoguide för att vi ska kunna vidga perspektivet. Vi tycker... Åh, nu är det stopp! Tack så mycket! Hallå, Johannes Kullberg heter jag och jag är grundare av en liten matvarukedja som heter Paradiset. Vi finns på 4 ställen i Stockholm och hela grunden med det vi gör är att det ska vara lätt att välja rätt. Vi följer naturligtvis Köttguiden och egentligen allt som Världsnaturfonden tar fram. Vi jobbar också med forskning som Eat Lancet-rapporten och Stockholm Resilience Center som Malin kommer att prata om lite senare. 2 saker som vi tycker är viktigt. Det här med köttet, där försöker vi göra det lätt att välja bra kött. Så vi säljer bara svenskt ekologiskt kött. Egentligen vill vi bara sälja svenskt ekologiskt gräsbeteskött, men det är lite för smalt. Så där blir det väldigt enkelt om man kommer att handla hos oss. Det andra vi gör är att vi tar ställning till större frågor som vi tycker att andra butiker också kan följa efter. Till exempel här innan sommaren där vi valde att bojkotta alla icke-ekologiska produkter från Brasilien. Så jag vill slå ett slag för att vi i dagligvarubranschen kan faktiskt ta ett eget ansvar. Det är inte så att det alltid är kunden som har rätt. Det kan också vara så att vi kan hjälpa kunden att fatta kloka beslut. Tack för mig. Britta Florén från Rice här.
och jag ska berätta om ett initiativ från e-handelsbolaget mat.se. Ett samarbete som de har gjort då tillsammans med oss på Rise, men också Axfood och Ax Foundation. Och det handlar om att de vill hjälpa sina kunder att göra mer klimatsmarta och miljökloka val. Och metoden för det här är att ge kunden miljö- och klimatinformation och kombinera det med smarta applikationer som man då hoppas ska kunna leda till ett förändrat köpbeteende med minskad klimatpåverkan till följd. Och rent konkret här vad som har kommit fram är att de har satt klimatavtryck på 3000 livsmedelsartiklar i sitt sortiment. De produkter som de säljer mest av. De har tagit fram funktionen klimatkvitto där man kan se vad som är litet och stort ur klimatsynpunkt när man handlar. Och också klimatstatistik för att kunna följa sin egen handling över tid och även kunna jämföra sig med andra. Man har också tagit fram en funktion klimatsmarta val som är en typ av nudging där man får förslag på klimatsmartare val när man gör vissa sökord som till exempel köttfärs eller ris. Man har också tagit fram funktioner för hur man kan göra sin kasse mer ekologisk eller mer svensk genom att byta ut vissa typer av artiklar. Och hur det här kommer att gå och vilken skillnad det kommer att göra, det vet vi inte riktigt än. För det här har lanserats under november månad. Så att vi väntar med spänning på resultaten. Tack! Liselotte Schäfer i Linde heter jag, Karolinska institutet. Jag ska berätta om ett forskningsprojekt som vi håller på med som heter Optimat. Ni kan gissa vad det handlar om. Hälsosamma och hållbara skolmåltider. Och målet med det här forskningsprojektet är att utveckla en metod för att minska klimatpåverkan från offentliga måltider med bibehållen eller förbättrad näringskvalitet utan att öka matsvinn och kostnader. Och det metoden utförs av oss vid Karolinska institutet i samverkan med måltidsorganisationen i en kommun. Vi har testat det här nu i tre skolor i Botkyrka kommun. Den nya listan av livsmedel är då baserad på en tidigare 4-veckors meny. Och vi har optimerat den så att den har 40% minskade utsläpp av växthusgaser. Näringsinnehållet har förbättrats och kostnaden har minskat med 11%. Nya menyer har tagits fram och testats. Och det vi har utvärderat då det är att matsvinnet ökade inte, konsumtionen minskade inte och eleverna var lika nöjda med skolmåltiden innan som efter. Så på det här sättet så kan Optimat hjälpa kommuner och skolor att förbättra sina skolmåltider ur både ett hälso- och hållbarhetsperspektiv utan att öka kostnaderna och bidra därmed till att uppfylla FNs hållbarhetsmål och Parisavtalet. Och ett tips som, eller en lärdom som vi gjorde, det är viktigt när man gör det här att hela skolans personal ställer sig bakom initiativet så att inte lärarna i vissa fall då pratar lite illa om ett sådant initiativ. Och vi ska nu upprepa det här i 4 skolor i Uppsala kommun så vi hoppas på lika bra resultat. Jag har en broschyr med mig om någon vill ha så kan ni få av mig sen. Tack! Hej! Tove Larsson heter jag från Stockholms Stadsmission. Vi jobbar inom matcentralen med hantering av svinn till personer som behöver det. Vi har en matbutik som heter Matmissionen där vi säljer svinn billigt till personer med låg inkomst. Men vi har också en matbank som vi kör ut svinn med till sociala verksamheter i Stockholmsområdet. Det vi ser är att de som äter svinn får en bredare kost. Det gör att våra kunder i butiken har råd att handla mat som de normalt inte har råd med. De har också råd att testa nya produkter. Och inom vår matbank så ser vi också att de sociala verksamheterna dels får de bättre produkter för de kanske får ekologisk kyckling istället för att behöva köpa in en billig kyckling. Men de kan också, eftersom de får lite pengar över, prioritera att öka andelen ekoprodukter som de köper in. Så. Det som har diskuterats lite här och som vi tycker är viktigt, det är att poängtera just det här att alla inte har möjlighet att ställa om sin kost. Att det kan vara väldigt svårt
framförallt om man exempelvis är hemlös eller om man lever på sjukpenning eller dylikt, så är kanske inte det den mest prioriterade frågan. Man kanske inte heller har den kunskapen som behövs. Så. Och sen vidare så ser vi, möter ju också många personer som där mat är för dyrt för dem. För ofta är diskussionen att mat är för billigt. Men för de vi möter så är ofta mat för dyrt snarare. Så det är liksom perspektiv som man behöver ha med i den här debatten. Ja, det var från mig. Min man tycker det är viktigt att diska de fina knivarna ordentligt och sen sätta upp dem på den här knivmagnetlisten i köket. Och han har säkert rätt, men jag är lite lat så att jag brukar lägga dem i lådan där med de andra. Nu har han tagit bort den lådan. Och då har det blivit lite lättare för mig att göra rätt eller svårare att göra fel, jag vet inte. Men det har i alla fall blivit så som han vill ha det. Och han håller koll på mig. Och det här är inte min hjärtefråga, men ändå så gör jag ju som han vill då. Och jag står ju här inte därför, utan för att jag jobbar med bra miljövalmärkning av matbutiker. Och miljömärkning, det är ett verktyg som man kan använda som butik om man vill få hjälp att prioritera de allra viktigaste miljöfrågorna. Och det är förstås också ett sätt att visa upp att jag har det här märket. Jag tar miljöfrågor på allvar och jag kämpar för att nå de kraven som ställs. För våra krav är ju utmanande, men de hjälper också till att göra det lättare att göra rätt. Och vi håller koll på att det görs, precis som i det här exemplet med kniven. Och det som blir lite lättare för en kund i en butik som är märkt, det är att det är lättare att hitta de ekologiska varorna. De är tydligt utmärkta på hyllan. Det ska också finnas ett brett sortiment. Det är lättare att handla fisk från hållbara bestånd. I våra nya krav så har vi satt att all fisk ska vara grönlistad enligt WWF:s fiskguide. Och det ska bli lättare att göra ett proteinskifte. Butikerna ska öka sin försäljning av vegetariska proteiner och också lyfta fram vegetariska alternativ. Ett helt annat exempel är produkter som inte går att äta men som ändå kommer i kontakt med mat och som påverkar både hälsan och miljön. Och det är till exempel stekpannor och annat med beläggningar av PFAS. Och där ställer vi krav på att för varje produkt som har detta så ska det också finnas ett alternativ utan. Och hoppas vi förstås kunna ställa ännu högre krav i framtiden. Ja, det var min tid slut. Så att jag hoppas att även de utan miljö som hjärtefråga kan göra bättre val i en miljömärkt butik. Jeanette Andersson heter jag och är kostchef i Nykvarns kommun. Jag tänkte börja med att citera mig själv. Jag har nämligen jobbat i kommunen i cirka 4 år snart. Och för 3,5 år sedan så blev jag uppringd av DN där jag fick frågan om hur vi jobbar med köttfria dagar. Och då svarade jag att det gör vi inte, för det här är köttbullelandet. Och så har det varit en tid. Men vi har jobbat jättebra i Nykvarn. Vi har verkligen minskat på köttet, och det har vi gjort genom att vi har ökat matsedeln med att vi har 3 alternativ varje dag. Vi har ett vegetariskt alternativ varje dag. Vi har soppa, vi har kött, fisk, fågel och ett stort salladsbord varje dag. Vi har också jobbat väldigt mycket med att minska på köttet och svinnet. Och vi har som mål 100% svenskt kött. Och vi ligger idag på 97. Så det är ganska bra. Vi är jättestolta över det. Vi har även också ekologiskt, ligger vi runt 50% idag på alla våra enheter. Nu tänker jag lämna över till Camilla här som är köksmästare. Ja, jag jobbar som köksmästare på Turingskolan. När jag började för 3 år sedan, då var det vegetariska inte ett alternativ. Då ratade man det rakt av bara. Idag sitter jag på matråd där sexorna ber om att få mer vegetariskt. Salladsbordet som ser ut så här i princip varje dag är barskrapat. Så att soppan är vegetarisk. Så vi har kommit väldigt, väldigt långt och det är jätteroligt. Men man måste kämpa på. Man får ha skolan med sig, lärare, ledning.
Ja. Och sen har vi en Instagram-sida där vi får kontakt med föräldrar. De får se vad vi gör varje dag. Ja, det är det vad vi gör. Tack! Hej, Bo Stenberg heter jag. Jobbar på SLU i Sveriges lantbruksuniversitet i Skara med markvetenskap, växtodling, precisionsodling. Och jag har varit lite grann inblandad i något som vi kallar för klimatspelet. Som är ett spel, som sagt, på ett datorspel som är tänkt primärt då i första svängen här nu att användas på gymnasieskolor i naturkunskapsämnen. Och syftet är att öka medvetenheten om betydelsen av de val man gör då, livsmedel för just klimatet. Då. Men även andra miljöaspekter som växtnäringsfrågan, biologisk mångfald och så vidare. Som vi hörde tidigare på förmiddagen här så är det här är en väldigt komplex. Och det vill vi försöka lyfta fram. Det finns en stor diversitet som vi också vill lyfta fram i det här spelet. Just för att öka kunskapen. Och min personliga erfarenhet är att kunskapen om hur jordbruk går till i Sverige är fruktansvärt låg bland folk i allmänhet. Alltså det är på en sån basal nivå så att fatta några beslut när man väljer livsmedel utifrån vad man vet om produktion. Det är helt dödfött och det tror jag också antyddes här. Och förhoppningen är ju då att skolan ska kunna bli lite bättre på att lyfta upp de här. Om ni har läst era barns läroböcker i naturkunskap så är det lätt räknade rader som handlar om jordbruk. Ja, och sen ska det är ju ett spel. Det måste ju vara stor konkurrens. Det ska vara ett bra spel. Alltså, det ska se trevligt ut och fungera. Och det är tänkt att spelas i grupp i det finns en lärarhandledning då, så att läraren ska kunna göra vissa insatser här också om det behövs. Ja. Kanon. Stor applåd till allihopa igen.